Ja, där var ju fjol det. Skitskola. Mm. Och i år har man hamnat här med chipspåse på magen och en kola i famnen. Kanske fler än jag som har hamnat här i soffan. Kanske har du en riktig soffpotatis som din bästa vän. Då tycker jag du ska tagga den personen. Så kanske både du och den personen kan vinna en skitskola med mig. Den startar 7 januari.